När du söker människor med verklig frälsningsvishet, ska du finna dem bland sådana som vet vad verklig frälsning är. De som däremot söker bättring genom egna ansträngningar, äger icke denna visshet. Mina tjejer är vackra! Ja, jag är vacker! Yeah! Till och med bandet är vackra, eller hur? Yeah! Nej, flyger vi igen! Mätna dansar de djävulens dans. Jag drar. Va? Istället för att missionera söderut, så lämnar jag kyrkan. Till Stockholm? Kanske. Jag litar på honom. Du kan hälsa din duva att ni får behålla rummet. Räcker inte det jag gett henne, eller? Tänk på pappa och mamma, pastorn. Vi måste försöka vara kvar här.